Didn't I give it up? Tried my best. Där kan du upp den bil. Ja, inte nu. Inte sen. Du får vara beredd att utdra lite. Ja, det är väldigt högt Rossberg. Rossberg, håller du i här? Lyft upp honom. Det kan vara lite högt. Och du får höra hur de låter, Theodor. Det kanske är bättre att sitta i bilen och tutar och tutar inte så högt. Ska vi sitta här inne? Ja, vad fint. Anna! Så det blir inte lika högt för er. Kan vi stänga dörrarna? Ja, vänta. Ska de inte Välkommen till er. Sätt in dig Emma. Sätt in dig långa under. Sätt dig där med det då. Det är väl lite grann. Didn't I give it up? Tried my best. Gave you everything I have, everything and no less. Didn't I do it right?